Välkommen till Savepunkt, jag heter Samson. Jag heter Frankie. Vi är mitt inne i en genomspelning av Fez. Ja, vi har ju också spelat, vad heter det, det andra spelet. Blackhawk Thornman. The Thornman. Bird. Och jag har glömt bort vad fan vi håller på med. Vi plockar kuben. Har vi varit kuben i det här rummet? Ja, det har vi. Ja, jag tror att det sista vi gjorde var att ha en liten lektion i hur man löser det här typen av pussel. Där har vi den. Ja, du kan, alltså, när du inte vet vart du ska, titta på kartan. Det är min generella regel. Mm, just det. Det är en bra idé. Som gammal orienterare så håller jag med. Som person som tar illa vid sig så håller jag inte med. Ja, du har varit överallt här. Du ska tillbaka till hubbvärlden där. Ja, ja, everything is golden. Säg var jag ska gå för att jag vet. Du ska neråt. Droppa bara neråt hela vägen. Drop it like it's hot. Du kan droppa till och så vrid lite. En till. Och en till. Där ska man. Nu är du i ett land som heter, och jag tror att det där var Zoo eller New Zoo. Okej. Okay. Så du vet. Okay. Har vi så där många? Nej. We're missing some. Då föreslår jag att vi antingen går tillbaka till startvärlden, som är den första av de där dörrarna. Vilken är det då? Hur vet man det? Är det när du står framför den där. Mm. Egentligen så borde vi kolla på kartan. Kolla på kartan nu. Här har vi två rum. Men där är, det är såna där mysterier, tror jag, 3D-mysterier. Kan du inte bara zooma in på de rummen så jag får se hur de ser ut? Då måste jag titta på knapparna. Det är, de det, är det säkert. Ja, men då går vi. Ja, den andra var definitivt så. Men om du kollar på kartan igen, kolla uppåt. Dit vill vi. Vi vill till den Nature Hub som den heter. Den största av rutorna just nu, som inte är guld. Ja, jo, jag förstår. Så då ska vi tillbaka till hubbvärlden. Ja. In här. In här igen alltså. Och sen så tror jag att du ska upp de här våningarna. Ja, okej. Ja, inte liksom, utan att jag ska hoppa vidare. Ja, du ska hoppa vidare. Ja. Det går inte att gå upp på något annat sätt, tror jag. Nu intog jag någon slags guide-roll här, känner jag. Ja, men det är lika bra. Du behöver träna på det också. Du är skitdålig på att guida. Det är sant. Det har ju varit, alltså, när vi började spela tillsammans så var det ju mycket så att jag var guiden och du var jätteförvirrad. Så nu tänker jag att du kan få träna på det så att vi kan byta könsrollerna. Eller ja, okej. Okay. Men då föreslår jag att du går fram till en dörr som inte är dörren du precis kom ut genom. Och så kollar du vad det är för symbol på den dörren. Vi bara kan kolla hur... Ja, men det är rätt. Ja, det är bra. Ja, men yeah, I know where we are. Här. Där kommer du till kräket om du går upp för den dörren där. Där är vi för sig inte klara, så det kanske vi skulle kunna göra. Det känns dock som att det är lite jobbigt med de här. Ja, men du kommer upp. De där är bara för att du ska pussla lite. Det är bara klättra där och sen så vrider du ett kvartsvarv. Du har gott om utrymme. Där kan du inte stå. Bra. Du är så stjärtfixerad. Du är stjärtfixerad. Du bor med mig och har stjärt. Att du är stjärtfixerad. Jag har också stjärt. Ser du? Ännu mer stjärtfixerad. It makes no sense. Du har skaffat en egen stjärt. Där har du ju en till sån. Ja, titta. Jag ser inte så bra härifrån. Ser du bra härifrån? Nej. Jag ser vänster och sen ser jag ett vrid och sen ser jag höger. Om du vill så kan vi faktiskt ta och pausa här och faktiskt titta på den här och göra den istället för att bara istället för att gissa. Ja, okej. Ja, men vi återkommer när vi har gått nära TV:n, tittat vad det är och skrivit upp det. Zoomat med förstoringsglas som man gör när man har fyllt 30. Precis. Medan vi tog en paus så kom en uggla, så att jag har inte haft ett snack här med den. Gå upp och prata med ugglan. Du måste söka på BF så du pratar med honom. The many are one. The owls are not what they seem. Men han säger bara precis saker. The one is many. Du har ljudet. Jag gillar verkligen ugglor. Ja, koden som är där har jag skrivit ner nu. Ja. Den är... ska jag läsa den först en gång så du får känna? Ja, gör det. Vänster, vrid vänster. Left trigger alltså. Ja. Handen som inte är mot mig. Ja. Svar från början. Vänster, vrid vänster, höger. Vrid höger, upp, hopp, neråt, vrid höger.
Jag kommer läsa det för dig. Ja, men det är bra, för det känns jobbigt att försöka memorisera det. Du lossnade med ett vänster. Ja, okej. Okay. Men då kör vi igen då. Vänster, vrid vänster. Höger, vrid höger. Uppåt, hoppa, ducka. Vrid höger, vrid höger. Titta bra det går. Oh my god. Oh my god, he's puking. Han stänger mitten av munnen. Bara. Jag tänker att han spyr fast han liksom har tungan så här, så han separerar det till två. Vilken koncentration. För att när jag spyr så kommer lite kiss. Inte motor, inga motoriska funktioner överhuvudtaget. Det är så här forever tills det är tömt. Jag vet inte vad folk som tittar. Hur kräks du? Undrar ja, men precis. Var är du nu? Lite olika sorters kräk. En del kräks i öronen, en del kräks i munnen. Mm. Ser du att det är ett vridreglage i botten? Mm. Maybe you should do something with that. Ja. This is a valve. It's a valve. It makes games and we're still waiting for the third one. Jag har läst på om teorier om vänsterhänta. Okej. Bara så du vet. Mm. Du är vänsterhänt, jag är högerhänt. Ja, det stämmer. Jag är vänsterhänt. Ja, tryck på X. Det var din telefon. Ja, det var det. Oh, vad hände? Finns det en ny dörr? Hittade en dörr. Jag öppnade dörren. Oh, här finns det grejer. Jag tycker vi ska ta grejerna. Vad säger du? Kolla, kolla, kolla då. Jag listat ut att det här är framsidan. Ja, vi hittade också rätt knapp på direkten. Oh, en karta. En bruten karta. Det där är ju... Den här kartan som du precis fick. Ja. Det är kartan som fick internet att brute-forsa. Ja, du har ju tänkt skitmycket på... I festforum nu, ja. För att, nej, men du har ju spelat fest bland annat på jobbet lite för att du ska vara så här the gentle guide. Ja, men också för att jag kände att så här, alltså jag har ju utforskat det mesta på min save i det här spelet. Men jag kände när jag satt på jobbet och ändå hade liksom, för vi har PC-versionerna för också. Ja, men precis, du har men du är ju en sån här bara en liten så här inflik, sån där person som du ska inte vrida upp igen. Säker? Mm, du vrider ner så långt du kan. Nej, men du var inte helt nere, så vrid ner så långt du kan. Jo, när du väl gillar ett indiespel så köper du på alla plattformar som bara går. Hur många plattformar har vi Super Meat Boy på? Två. Finns bara två, tror jag. Jag kan inte komma längre. Nej, nu är du klar. Men du var en för högt upp. Du har dragit upp den en. Gå upp till uppe dörren igen. Det du har gjort är att du har sänkt vattennivån. Ja. I hela världen, eller? Ja. En ganska viktig grej. Rätt mycket saker kommer du... Men vad är du? Jag vet inte, det kändes som att jag inte kunde hoppa. Du kan alltid hoppa, det är min generella alltså regel. Alltså hoppa, ja, men kanske inte träffa där jag ska landa. Ja, okej. Okay. Ibland så känner jag att jag litar inte på mig själv. Mm. Och det är förståeligt, jag kan ju ramla av att stå still. Det är sant. Nu skulle vi kunna vrida 180 grader. En till. Nej, det var inget. Det är en dörr där. Den tänker jag ta. Ja, men ta den. Nu dör vi. Nej, jo. Fan vad bra att jag blev räddad från min eget misstag. En sak jag har lärt mig angående Fess motor. Mm. Det är höjden du står på som avgör ifall du dör av fallet eller inte. Ja. Så om du hoppar uppåt och sen faller så spelar inte det någon roll. För den räknar från där du stod innan. Det är ju snällt. Här är ett annat slags pussel. Ja, den här är mycket svårare. Det ser jätteball ut. Men ska vi ta en ny lektion i kryptologi här kanske? Eller är det alldeles för tidigt? Jag känner att det är lite för mycket och vi har lite för lite tid kvar på det här avsnittet. Okej, okay, men då... Vi kan göra som så att vi återvänder hit. Vi kollar på kartan. Det var här, Samson, minns det? Så, nu kör vi. Ja, okej. Okay. Då blir det ett senare avsnitt. Jag tycker det är kul att lära sig mer om hur galen Phil Fish är. Ja. Nu tar vi ett annat. Kolla på kartan och se vad vi kan gå som vi inte har varit någonstans. Eller som vi inte har utforskat. Det är ju två rum du inte har varit i alls härifrån. Mm. Ett rum där det finns en hidden som vi inte har tagit. Och sen två rum vi inte har varit i alls. Mm.
Ja, men jag säger väl att jag vet inte hur, hur det är för oss med tid. Jo, det är så spela på. Jag tycker att du, alltså, det är inte jättemycket tid kvar, men tillräckligt att vi ska kunna ta oss in i ett rum och undersöka det. Så det är min plan just nu. Tar vi. Fjärilar, de är jättekul. Ja. Jag hade för mig att det fanns en det här ser ut att vara en grej. Ja, fast det är inte det. Men jag hade för mig att det fanns en annan grej här som man kunde slå in en kod på. Men jag kanske minns fel. Tänker jag. Där är den. Ja. Där är en kod. Ska vi ta en liten paus här mot. Jag kan hänga med den här grodan. Du kan gå. Häng med grodan så går jag fram och försöker lista ut. Grodans. Så, nu har jag skrivit ner koden, men nu har dörren försvunnit. Det verkar som att det är en slags nattdörr. Mm. Skitjobbigt. Jag får lite så här Sagan om ringen referenskänsla här. Kan det vara så att det är mellan dörren vi pratar om? Nej, det är med The Hobbit. Ja, du tänker. Oh my god, det är en spoiler. Eller ja, det är. Boken är rätt gammal. Ja. Men så här, det är ju också så när de ska in i Moria. Så har de ju en dörr som de inte ser förrän månljuset träffar den. Och det är där speak friend and enter. Ah. Och så säger Gandalf melon för att han har munchies efter meloner. Ja, ah, just det. Och då öppnas i dörren. Ah, jag tänker ju bara på Desolation of Smaug-dörren. Ja. Men du, vi kan inte göra så mycket först ikväll här. Så att, jag hänger med sköldpaddan och så väntar vi. Nu händer det. Kommer den? Vänta. Jag kommer den. Oh, so slowly. Oh it moves God, so slowly. Ja, men nu tycker jag, eller den kanske måste glöda för. Ja, att, men vi kan väl öva. Om det inte funkar då så funkar det inte. Okej, det du ska trycka är vänster, vrid vänster, vänster höger. Nej. Höger. Okej, nu är vi på riktigt då, är du med? Ja. Vänster, vrid vänster, vänster, höger, vrid höger, ner, upp, vrid vänster. Jag gjorde fel, jag gjorde ett rörelse däremellan. Ja, det gör vi en gång till. Ja. Vänster, vrid vänster, vänster, höger, vrid höger, neråt, uppåt, vrid vänster. Titta vi kan. Och grodan blir så glad så den dansar för oss. Vi somnar. Ja, en typisk utekväll. men innan vi ser vad som finns i den här dörren så måste vi ge oss för dagen. Ja, det tycker jag väl låter bra. Ja, men. Man måste lämna lite spänning och sen så grodan. Jag vill spendera lite tid med grodan så vi ses imorgon.